Karolina Sunebacka heter hon som har jobbat med den här publikationen och som jag nu kommer också då att färdigställa. Och den här. Det är en väldigt omfattande publikation, så att vad jag nu hinner säga på 15 minuter, men jag ska försöka hålla mig till det viktigaste här. Att det finns mycket annat i den här publikationen också sen, men att det här mera konkreta saker tänkte jag ta upp nu. För att man ska kunna genomföra en systematisk och förutsättningslös utredning av byggnadsrelaterad ohälsa, så måste man skapa sig en bild av fastigheten som helhet. Och det här är nu det här nya budskapet som man både som har tagit sig an i Sverige och i Finland, och som finns med i de här utredningsmodellerna som då Jessica nämnde. Det här är då ett schema som finns på finska i Arbetshälsoinstitutets modell, som då motsvaras i viss grad i den här Svesiak-modellen som finns på svenska sidan. De ser helt annorlunda ut, men i praktiken om man läser de här så de är väldigt som på samma budskap. För att gå då ett steg vidare, för i Svesiak-modellen då, så har man som tänkt sig att man börjar med en sån här inventering och en sån här första inledande utredning, och sen går man vidare då till olika problem som kan finnas i byggnaden. Det kan handla om ventilation eller det kan handla om luftläckage ur konstruktioner. Och en sak som man kunde som tolka som en sån här då, det är just det här att du har ett fuktskadat golv i betong som du har en plastmatta på. Och då i Finland så har man då på finska gjort ett examensarbete som tar upp just det här att hur skulle en sån här modell se ut. Och i den här publikationen som jag sa så finns mycket annat än de här tre modellerna. Det finns också lite om olika dokument som säger handlar om fuktmätningar i Finland och Sverige som då jämför lite också den här bästa praxisen. I den här modellen då, ska jag ta upp också här tillfälligt och visa på helheten först så att ni förstår hur det ser ut. Så här ser hela den här schemat ut, att man har tre olika steg som alla bygger på varann och som man som då borde följa från början till slut vid en sån här utredning. Nu har jag då klippt upp dem i tre olika steg. Det är då de här inledande utredningarna som man gör då man förutsättningslöst, utan då att tänka att nu ska vi utreda ett skadat golv här, utan man går in förutsättningslöst. Man kanske har misstankar om att det är golvet som orsakar hälsoproblemen, men man tänker inte så. Man tänker att nu ska vi se på byggnaden som helhet. Och det man då som de tekniska systemen. Och så ser man då på om det har blivit gjort tidigare luft- och materialprovtagningar. Det här är ett exempel på vad man samlar in som bakgrundskunskap för att som få den här helhetsbilden. Och det är ju fastighetsägaren som ansvarar då för byggnaden och för dess underhåll och skötsel, och det är han då som anlitar en sån här ansvarig utredare. Och det är då den här ansvariga utredarens uppgift att samla in de här bakgrundskunskaperna, inspektera byggnaden och också skriva rapporterna. Sen så anlitar han då annan sak, expertis i utredningen. Samtidigt som det här pågår så är det då arbetsplatshälsovårdens då uppgift att så kolla upp hälsan så att man kan dra nytta av varandra i slutändan när man ska tolka då det här skedet och kommer då till resultat och om man behöver gå vidare med vidare undersökningar. Och i tolkningen så ser man då på, om man då som specialiserar sig på golv, om golvbeläggningen har synliga skador. Jag tog ett exempel här, det brukar vara rätt så svårt och på en bild att visa på de här färgförändringarna som visuellt kan ses på ett golv. Men här har vi då ett golv där man som tydligt ser att man har lappat till. När det inte fanns då originalplatta kvar så då har man tagit andra färger, och det här visuellt så kan man då som se att här finns en indikation på att här kan ha varit skadat. Typ sånt. Som ett exempel. Man kan också, när man ser på den här tolkningen,
se om det finns misstankar om fuktskador. Också då går man vidare till fördjupade utredningar, precis som man gör om man har synliga skador. Det finns missfärgningar eller den här mattan är helt enkelt utsliten. I vissa av de här fallen då så ger man rådet att man behöver inte gå vidare med utredningen, utan är det så klara fall så börjar man helt enkelt renovera. Men för att du ska få en lyckad renovering så är det också av vikt att man känner till fuktförhållandena i golvet. Så därför är det vanligt så att man också rekommenderar en tilläggs, att man går vidare i det här steget då för att som se till att även renoveringen utförs på rätt sätt. Andra saker som man tolkar och ser på i den här fördjupade utredningen här i tolkningskedet så är det att om ventilationen är dålig, för då säkerställer man ju sånt först att innan man börjar då med en dyr renovering och byta ut alla golv och mattor så tar man ju förstås de här enkla, billiga åtgärderna först och därav då vikten av att man ser på det här som en helhet och att identifierar man en dålig ventilation så går man på den först. Har man avvikande lukter, då måste man också gå vidare här i det här steget för att utreda vilken källa man har, den här källan till lukterna. Och har man också hälsoproblem, även om man inte ser några synliga tecken på skador, så har man hälsoproblem då som arbetsplatshälsovården bedömer kan bero på golvet, så då ska man också gå vidare i den här modellen i steg 2. I steg 2 så kompletterar man först de här bakgrundsuppgifterna som man har tagit fram i steg 1. Men då ser man kanske då mera nu, för nu det här steg 1 är mera just det här som jag sa, att man som ser på helheten. Men nu har man som då konstaterat att det är golvet som är problemet. Nu går vi vidare i golvets utredningsmodell. Och då är det bakgrundsuppgifter om just den här konstruktionen. Hur ser den här ut? Hur ser dess reparationshistorik ut? Vad har man för material? När man har då matta, lim, primer och något spackel och sånt. Att, vad finns det för, vad består de här av, innehållet i det här? Vad har de för bruksanvisning? Hur ska de användas? Har man använt dem på rätt sätt? Andra egenskaper. I Finland har vi också en sån här klassificering baserat på lågemitterande material som kan få en M1-klassificering för att de är så lite bättre, att de är mer luktfria än andra. Är det en sån? Hur gammal är den? Man gör också fuktmätningar och det är en hel värld för sig som jag tyvärr inte hinner gå in på nu, men att man bedömer vilken typ av fuktmätning betjänar det här objektet bäst. Det finns olika typer av fuktmätningar som man inte tillgodoser. Och sen ser man också på andra observationer som man kan se sensoriskt då, så som avvikande lukt, limmets egenskaper och golvmattans vidhäftning. Och det här låter som upprepning av steg 1, men nu om man tänker steg 1 är mer det här man ser utan att man gör något ingrepp. Och steg 2, då går du faktiskt dit och lyfter på mattan och som ser och luktar lite sådär. Det är ju förstås där. Men lukt är ju en hel debatt för sig. Man råder i den här rapporten folk att inte utsätta sig, att exponera sig själv för ämnen om man kan undvika det. Men att det är ju jättesvårt i utredningskedet att helt undvika det här med lukt. Sen i helhetsbedömningen så är det då målet att man som ska definiera områden med risk för skador och var man behöver renovera. Behöver man mera fördjupade undersökningar eller kan det räcka med att man effektiverar ventilation? Så vid utvärdering av det här resultaten då så bedömer man om fukthalten någon gång har överskridit de kritiska värdena. Och de här tolkningarna som man har då gett som exempel så beror då på olika scenarier. Att har man en tydlig fuktskada och lukt så är det inte någonting man behöver fundera på utan golvet renoveras. Men man bedömer då i situationen hur brådskande det här måste göras för att hälsan hos de som vistas i byggnaden som ska som inte drabbas oskäligt. Och är golvbeläggningen sliten, olämplig för ändamålet och förorsakar den troligen skador eller dålig inomhusmiljö utan att man kanske kan som med fukten säga någonting, så är det också en sån här fall när man har behov av brådskande renovering. Misstänker man att fukthalten är eller har varit förhöjd, man känner inte till materialegenskapen.
vidare undersökningar. Inte heller om allt annat är okej, att man använder bra kvalitet på mattan, kanske M1-klassificering, man hittar ingen fukt och inget heller avvikande sensoriskt, så då det behöver man inte fortsätta några utredningar, utan då kan man stanna här. Är det så att man behöver fortsätta, så blir det då att man kommer vidare till analys av inomhusluft och material. Nu tänkte jag inte tala desto mer om VOC-analyser, för ni kommer få lyssna på Bosse här om en stund. Men att det är inte bara då VOC av inomhusluften, utan man kan även då mäta direkt på materialet. Och det kallas då för fläck, att man sätter ett typ, det ser ut som ett kastrullock. Jag hade faktiskt då en bild på det. Så har en fläck luck ut och man då tillför då fuktad luft som är då ren från en gasbehållare, och så får man då ut prov på ytemissionerna på mattan. Om fuktmätningarna i steg 2 då inte har visat på några avvikande fukthalter, så måste man ju då välja var man tar de här proverna. Och då är det då på basen av att man känner till tidigare fuktbelastning, kanske från byggskedet, även om det nu har torkat ut. Utrymmena kan ha kanske avvikande lukt fortfarande, och även utrymmen där man upplever symptom, att det är där man då koncentrerar sig för provtagning. Resultaten då jämförs, som man får från de olika mätningarna, jämförs då vid utvärderingen med tabellreferensvärden, om sådana finns. Det finns några i Finland, till exempel VTT har forskat fram i olika forskningsprojekt, så det finns några referensvärden just för fläckmätningar, vad som är normalt. Alltså det är inte någonting som är baserat eller kopplat till hälsa, utan det är helt baserat på normalvärden i en icke-skadad konstruktion. Och det bästa får man om man tar då referensprov i samma byggnad, i samma rum, på ett friskt eller på ett oskadat ställe, om man kan hitta sånt. Och man tolkar då det här på så sätt att om provresultaten då tydligt överskrider de här tabellvärdena eller de här värdena som från referensmätningarna, så då behöver golvet renoveras. Och även här så bör man då bedöma brådskan och riskerna för hälsan. Men om de här resultaten från de här mätningarna då inte överskrider tydligt de här värdena för gräns, nu ska vi inte tala gränsvärden, ursäkta, referensvärde, viktigt. Så det här behöver renoveringsbehovet inte vara akut, men det här, det kan finnas ett behov av fortsatta utredningar ändå, eller kanske man kan klara sig med effektiverad ventilation, men här bör man också då ta i beaktande att blir det dyrare att fortsätta att utreda än att åtgärda mattan, att om det är frågan om en liten yta, så kan det alltid bli billigare att göra de här åtgärderna direkt. Och är resultaten normala, visar på normala värden, så behöver man ingen renovering. Är det så? Så. Ja. Så den här rapporten kommer också att läggas ut och finnas under Novias publikationsserie när den blir klar någon gång.